Idag ska jag ta och åka lite skoter, tänkte jag. Så åka upp till en restaurang och prova deras paella som jag har hört talas om. Restaurangen heter Manolo. Ligger norr om den gröna Saltsjön, eller den blå. Den östra i alla fall. De har kaninpaella där och det vill jag prova. Kanin och kyckling tyvärr då. Kyckling är inte jag mycket för, men jag får väl tvinga i mig det idag. Jag vill i alla fall ha kaninpaja, den saken är klar. Så jag ska strax dra här. Jag tänkte vi skulle filma lite från skotern också. På vägen upp. Det kan ju vara lite roligt kanske. Larmet. Så. Larmet är av. Styrlåset. Skivbromslåset. Så då. Nu ska jag bara dra på mig ryggan och ge mig iväg. Måste låsa upp grinna här med fjärren. Sen ska vi åka lite små gator ut tills vi kommer ut till storvägen. Håll på att köra på en liten park.
fint väder idag i alla fall. Det är varmt. Jag satt på mig jacka här, windbreaker, men det hade jag fan inte behövt alltså. Det blir nästan väl varmt. Det är lite små rondeller här tills vi kommer ut på stora vägen. Jag tänkte jag skulle stanna till lite innan jag ger mig ut på stora vägen. Och stänga av kameran och så. Och så ska jag starta upp den igen, tänkte jag sen. Efter ett tag. Så vi får lite fartbilder. Här är en cykelbana som vi måste vara jätteförsiktig med den korsen. Men nu så. Lite fartgupp. Det är ju onsdag idag, det är skola, så det är mycket skolungar som är ute i rörelse, men även äldre människor ser jag här. Jag ska ta och stanna till här bara, ska stänga av kameran. Framme vid Manolo. Jag kan väl inte gå in riktigt än, tänkte jag. Jag är inte så jäkla hungrig heller, men vi kan väl gå ett varv här. Jag hamnar på någon parkering mitt emot här. Ser ut att vara en skola eller något här. Eller vad är det för något? Ja, jag vet inte. Jag ska i alla fall gå över gatan här, tänkte jag. Det här är ju ett litet jäkla, vad ska jag säga, ihopklottrat ställe där det finns ett antal hus. En by. Bakom Manolo-restaurangen här så ligger sjön. Vi är alltså norr om den östra sjön, helt enkelt. Jag ska ta och gå över gatan här också. Jag vet inte riktigt hur långt det är upp till bergena, men det är, en ser ju bergena, inte kanske just här, men en ser bergena när den är här uppe i. Fast inte just därifrån där jag är nu. Men här är Manolo. Jag ska gå in här nu. Se, hoppas inte misstycker att jag filmar. Ibland tänker jag att det är så här jag ska bo. Jag bor i Spanien. Jag satte mig vid ett bord på Manolo, men
Det öppnar inte köket fram klockan 1, då är det bara 10 över 12. Dessutom har jag åkt ifrån snus. Men jag filmar väl lite här då, jag ska gå en sväng tänkte jag. Jag blir lite hungrigare också. Det här är ju en... Så här skulle ni nästan faktiskt kunna bo. Hur roligt är det här alltså? Ja... Får jag nog fundera lite på det innan... Skaffar sig något sånt här. Det här är ju... Det är inte så billigt heller och det är ofta krångligt att köpa. Men här är en citronplantage i alla fall. Vad heter det? Vi är ganska nära den här citronmarknaden nu som ligger i... Här. Ligger det, ja, det är en kilometer härifrån bara. Där var jag ju förra söndagen. Jag undrar vad det odlar. Det skulle vara roligt att veta. Jag går väl en sväng får vi se vad jag ser. Vad skulle den göra om vi bodde så här då tror jag? Vad skulle den tillbringa dagar då? Skulle jag ligga och sola tror jag? Skulle jag gå och greja i landerna kanske? Ja, jag vet faktiskt inte. Oj, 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 här sprutar det något. Ja, det är säkert inte så jag bra att gå rakt in i den där dimman. Det är besprutning av citronerna här. Eller också vattnen, jag vet inte. Jag ska försöka gå förbi det där ändå. Utan att få en dusch. Han gick i skyddskläder där inne. Här är väl clementiner eller apelsiner, det är svårt att säga. Åh gud, det luktar. Åh fy fan, det luktar. Oj, oj, oj. Det där var nog inte något så bra att andas in där. Ja, citrus. Citrus, citrus. Där nere skymter den faktiskt Saltsjön lite också. Vattenbassäng. Det här samlar det säkert regnvatten för bevattning. Tänk om man kunde se några rolig fågel eller något. Ja, där sitter det en massa ägrätthägare där borta. Sitter 3 stycken där borta ser jag. En fin dag. Det här ser ju inte så bra ut tycker jag då. Det ser ut massa dött ogräs. Det ser ut som jag sprutar eller något. Jag vet inte vad det gör här nere. Hur de hanterar sina odlingar. Ja, jag vet inte fasen. Skulle jag överleva här? Skulle jag bli för ensamt bo så här? Kanske skulle bli faktiskt. Jag vill ju ändå gå in till Carrefour och så här ibland. Och det lär den ju inte göra hur som helst där den bor här. Det rinner av vatten. Cementrör. Säkert. Vattentransport. Ja, jag vet inte. Ja. Det kanske inte är så här ändå en vill bo. Vad skulle den göra här då? Odla vad då? Avokado, det är för varmt för avokado. Den ska den upp i bergen en bit istället, har jag förstått. Tobak förstås. Men då är det omöjligt att få en torr. Då får ni ju investera i ordentligt torkutrymme också. Ja, ja, får fundera vidare. Jag ger mig en stund. Ja, nu sitter jag här och fått min mat. Jalapeño, kanin, kyckling. Fick sallad till också. Min son.
och bröd med görgo aioli. Det blåser väldigt. Det är som att hela huset ska blåsa ner. Jättegod aioli. Mm. Det var länge sedan jag åt kanin. Jag har inte ätit det sedan jag var på Gran Canaria faktiskt. Det är lite obekvämt att sitta och filma så här faktiskt. Jag vet inte om... Vi kanske misstycker egentligen personalen. Men nu så ställer jag bara upp grejer och så filmar jag, får vi se om de säger något. Mm, jag tar proven lite av riset först. Mm. Mm. God salta. Krämigt. Och sen kaninskank. Mm. Frågan är inte just den biten var kyckling. Det är lite svårt att skilja dem åt faktiskt. Men här då? Det här var gott då. Mm. Där hade vi en kaninbit. Mm, jättegott. Oj, vad gott. Jag ska ta med mig Kent här hit någon dag. Han åt mycket kanin förr, sa han. Men det gör han inte längre i Sverige. Nere i Europa gör ni gärna det. Jättegott. Supergott. Mm. Det passar så bra med pressad citron på också. Riktigt gott. Så. Det var ju en liten upplevelse för att äta här på Manolo faktiskt. Nu ska jag åka hem igen. Det är ju fruktansvärt att jag inte har snus med mig. Den här måltiden blev inte riktigt som man skulle tack vare det här faktiskt. Jag vill gärna stoppa in en prisnus direkt när jag är klar. Men då får jag åka hem och stoppa in en
Ja. Blir fint väder, jag ska lägga mig och sola sen jag kommer hem. Och slumra, för jag blir väldigt, väldigt, väldigt mätt. Hej så länge.